Då igen. Nu ska vi se hur man fyller i ett jobb i aktivitetsrapporten. Och då ser man här i Visma Recruit, som då är ett populärt system för annonser för offentliga sektorn då. Offentliga jobb hamnar här. De som jobb man söker på. Då finns det ju annonsstatus, sista ansökningsdatum och ansökningsdatum. Men tyvärr så finns ju inte arbetsgivare och ort med här. Men det måste man ha. Vi kan börja här med att kopiera det här. Och sen ska vi då klistra in det här i den här sökt annonserat jobb. Och sen ska vi då fylla i vilket jobb vi har sökt. Ja, då kan vi ta det här då till exempel. Så. Det är mycket. Nu brukar jag ha två skärmar här. Det är bara det nu när jag visar, så har jag bara en skärm för att inspelningen ska fungera. Nu ska vi kolla arbetsgivare. Då står inte det här. Så då måste man trycka här för att leta upp det i annonsen då. Där står det Båstads kommun. Och då är det inte, de är inte utformade på något standardiserat sätt med annonserna, så att ibland så står inte arbetsgivaren tydligt. Nu hittar vi ganska snabbt här. Så. Jag kan trycka där. Jag går tillbaka hit. Då fyller vi det där. Och sen då, det kan ju finnas flera orter i Båstads kommun, så vi vet inte riktigt nu. Gjorde jag misstag, men jag tror att det var Båstad det här. Men annars bör man inte trycka upp den här flera gånger. Man vet inte var i Båstad eller var i Båstads kommun. Det finns ju flera orter där. Men det står Förslöv skola här, så det är Förslöv då, det är en annan ort. Så det är ju lite jobbigt det här. Så. För det har visat lite av problemen här med att fylla i de här rapporterna. Det är klart man skulle kunna fylla i det här i någon Excel-fil och sånt varje gång man sökte ett jobb. Men det hade varit smidigare om systemen hade fungerat ihop. Utan att man ska behöva fylla i varje sökt jobb i en Excel-fil. När det finns ett system för att laga dem här. Och det går tyvärr inte att exportera till Excel heller härifrån. Utan man får ju helt enkelt gå runt här. Och ja. Så det var då nackdelen här med Visma Recruit. Och kanske lite att det är onödigt att Arbetsförmedlingen kräver all den här informationen. När det går snabbare. Om man skulle behöva fylla i år till exempel, räcker det att tala om arbetsgivare kanske. Men det är klart, det kan ju vara, om man söker på IKEA så kan det vara intressant att veta vilken ort man söker på och så, men ja, det borde vara ett smidigare system än det. Ja, hej då!